Mossa, mossa på er, mossa, mossa på er alla människobarnen. Kommer ni ihåg de här nunnefjärilarnas larver som åt upp träden? Nu ska vi fortsätta att läsa om det. Och det här avsnittet kallas för det stora nunnekriget. Nästa vår kom Karr en morgon springande genom skogen. Karr, Karr, ropade någon efter honom. Karr vände sig om. Han hade inte hört fel. Det var en gammal räv som stod utanför sin lya och ropade. Du får lov att säga mig om människorna gör något för skogen, sa räven. Ja, var viss på det, sa Karr. De arbetar allt de hinner. De har slagit ihjäl hela min släkt och de kommer att slå ihjäl mig med, sa räven. Men det må vara dem förlåtet, bara de hjälper skogen. Karr sprang aldrig genom snåren det året utan att någon frågade honom om människorna kunde hjälpa skogen. Det var inte så lätt för Karr att svara, för människorna visste inte själva om det skulle lyckas dem att besegra nunnorna. När man tänker på hur fruktad och hatad den gamla kolmården hade varit, var det allt märkvärdigt att se att över 100 man varje dag gick in i skogen och arbetade för att rädda den från förödelse. De fällde skogen där den var som mest skadad, rensade bort underskogen, tog undan de lägsta grenarna för att larverna inte så lätt skulle kunna krypa från träd till träd. De högg upp breda gator omkring den skadade skogen och la ut limstrukna stänger för att larverna skulle stängas inne där och inte kunna tränga över på nya områden. Sedan detta var gjort började de lägga limringar runt trädstammarna. Det var meningen att man på det sättet skulle hindra larverna att komma ner ur träd som de redan hade kalätit och tvinga dem att stanna där de var och svälta ihjäl. Människorna höll på med dessa arbeten långt in på våren. De var helt förhoppningsfulla och väntade nästan med otålighet på att larverna skulle komma ut ur äggen. De var vissa om att de hade härdat in dem så väl att de allra flesta måste dö av hunger. Så kom larverna i början av sommaren och var mångdubbelt fler än de hade varit förra året. Men det gjorde ju ingenting om de bara var instängda och inte kunde skaffa sig tillräckligt att äta. Men härmed gick det inte riktigt så som man hade hoppats. Det var nog larver som hade fastnat på limstängerna och det var hela hopar som blev hindrade av limringarna och inte var i stånd att komma ner från träden. Men inte kunde någon säga att larverna var instängda. De var utanför stängslet och de var innanför. Det var överallt. De kröp på landsvägarna, på gärdsgårdarna, uppåt stugväggarna. De vandrade över fridskogens område och in på andra trakter av kolmården. De slutar inte förrän all vår skog är förstörd, sa människorna. De var i de största ängslan och kunde inte gå in i skogen utan att få tårar i ögonen. Karr vände så vid allt detta som kröp och gnagde att han knappt kunde förmå sig att gå utom dörren. Men en dag tyckte han att han borde gå och höra hur Gråfäll hade det. Han tog genast vägen mot hans marker och skyndade framåt med nosen mot jorden. När han kom till trädroten där han förra året hade råkat hjälplös låg denne åter där nere och kallade på honom. Har du talat om för Gråfäll vad jag sa till dig sist vi råkades, frågade snoken. Karr bara gläfste och försökte komma åt honom. Gör det i alla fall, sa ormen. Du ser ju att människorna inte vet någon bot mot förhärjelsen. Ja, inte du heller, svarade Karr och sprang vidare. Karr fann Gråfäll, men älgen var vid så dystert lynne att han knappast hälsade. Han började genast tala om skogen. Jag vet inte vad jag ville ge till om det här eländet upphörde, sa han. Då ska jag väl tala om för dig att du lär kunna rädda skogen, sa Karr och framförde nu snokens hälsning. Om
det vore en annan än hjälplös som lovade detta skulle jag genast gå i landsflykt, sa älgen. Men hur skulle en fattig snok kunna ha sån makt? Det är förstås bara skryt, sa Karr. Snokar vill alltid låtsas som om de visste mer än andra djur. När Karr skulle gå hem följde Gråfäll honom till vägs. Karr hörde då hur en trast som satt i en grantopp började ropa. Där går Gråfäll som har förstört skogen. Där går Gråfäll som har förstört skogen. Karr trodde att han inte hade hört rätt. Men bara en liten stund därefter kom en hare kilande över stigen. När haren såg den stannade han och klippte med öronen och ropade: Här kommer Gråfäll som har förstört skogen. Sen kilade han bort så raskt han kunde. Vad menar de med det där? Frågade Karr. Jag vet inte rätt, sa Gråfäll. Jag tror att småfolken i skogen är missnöjda med mig därför att det var jag som rådde till så att vi skulle söka hjälp av människorna. De har fått alla sina gömställen och boplatser förstörda när underskogen blev borthuggen. De gick tillsammans en stund och Karr hörde att det ropades från alla håll. Där går Gråfäll som har förstört skogen. Gråfäll låtsades som om man inte hörde det, men Karr trodde sig nu förstå varför han var så nedslagen. Du, Gråfäll, frågade Karr hastigt, vad menar snoken med att du skulle ha slagit ihjäl den som han tyckte bäst om? Hur kan jag veta det, sa Gråfäll. Du vet att jag aldrig brukar slå ihjäl någon. Kort därefter mötte de fyra gamla älgarna. Krokrygg, Hornkrone, Strävmane och Storstarke. De kom sakta och betänksamt vandrande efter varann. Väl mött i skogen, ropade Gråfäll mot dem. Väl mött igen, svarade älgarna. Vi vill ju stråka dig, Gråfäll, för att rådgöra med dig om skogen. Det är så, sa Krokrygg, att vi har fått veta att det har skett en ogärning här i skogen och att det är därför att den inte har blivit straffad som hela skogen blir förstörd. Vad är det för en ogärning? Det är någon som har slagit ihjäl ett oskadligt djur som han inte kunde äta. Sådant räknas som en ogärning här i friskogen. Vem är det som har gjort ett sådant nidingsdåd, sa Gråfäll. Det lär ska vara en älg och vi skulle nu fråga dig om du vet vem det kan vara. Nej, sa Gråfäll, jag har aldrig hört talas om en älg som slagit ihjäl ett oskadligt djur. Gråfäll skildes från de gamla och vandrade vidare med Karr. Han hade blivit allt tystare och gick med djupt nedsänkt huvud. De kom att gå förbi Kryle, huggormen, där han låg på sin häll. Där går Gråfäll som har förstört skogen, väste Kryle, han som alla andra. Nu hade Gråfäll förlorat tålmodet. Han gick fram till ormen och lyfte fram foten. Tänker du slå ihjäl mig som du slog ihjäl den gamla snokonan, sa Kryle. Har jag slagit ihjäl en snokona, frågade Gråfäll. Första dagen du kom i skogen slog du ihjäl snoken Hjälplös hustru, sa Kryle. Gråfäll gick kastigt från Kryle och fortsatte att vandra bredvid Karr. Plötsligt stannade han. Karr, det är jag som har gjort ogärningen. Jag har slagit ihjäl ett ofarligt djur. Det är för min skull som skogen blir förstörd. Vad är det du säger, avbröt Karr. Säg du till snogen Hjälplös att Gråfäll går i landsflykt i denna natt. Det säger jag aldrig, sa Karr. Det är ett farligt land för älgar där i norr. Tror du att jag vill gå kvar här sedan jag har vållat sån olycka, sa Gråfäll. Nu ska du inte förhasta dig. Vänta tills imorgon att göra något. Det är du som har lärt mig att älgarna är ett med skogen, sa Gråfäll. Och med detta skildes han från Karr. Karr gick hem, men detta samtalet hade gjort honom orolig
Och redan nästa dag kom han på nytt ut i skogen för att råka älgen. Då stod Gråfäll ingenstans att finna och hunden sökte inte heller längre efter honom. Han förstod att Gråfäll hade tagit ormen på orden och gått i landsflykt. På hemvägen var Karvi så dåligt lynne att det inte kan beskrivas. Han kunde inte förstå Gråfäll som skulle låta den där snokstackaren narra bort honom. Han hade aldrig hört en sån dårskap. Vad kunde den där hjälplös ha för en makt? När Karv kom gående dessa tankar fick han se skogvakten som stod och pekade uppåt ett träd. Vad är det du ser efter, frågade en karl som stod bredvid. Det har kommit en sjukdom bland larverna, sa skogvakten. Karr blev otroligt förvånad, men han blev nästan än mer förargad över att snoken hade haft makt att hålla sitt ord. Nu skulle väl Gråfäll nödgas stanna borta i en oändlig tid, för den där snoken dog väl aldrig. Mitt under det att Karr var som mest bedrövad fick han en tanke som något litet tröstade honom. Snoken ska kanske inte behöva bli så gammal, tänkte han. Han ska väl inte alltid ligga skyddad under en trädrot. Bara han har skaffat bort larverna vet jag vem som ska bita ihjäl honom. Det hade verkligen uppkommit en sjukdom bland larverna, men den första sommaren hann den inte bli mycket spridd bland dem. Den hade knappt brutit ut förrän det var tid för larverna att övergå till puppor. Ur dessa kom miljontals fjärilar. De flög omkring som yrsnö mellan träden om nätterna och la ett oräkneligt antal ägg. Nästa år hade man att vänta en större förödelse. Förödelsen kom, men inte bara över skogen utan också över larverna själva. Sjukdomen spred sig hastigt från skogstrakt till skogstrakt. De sjuka larverna upphörde att äta, kröp upp till trädens toppar och dog där. Det blev en stor glädje bland människorna när de såg dem dö, men än större bland skogsdjuren. Karrhunden gick var dag i bister förnöjelse och tänkte på den stunden då han skulle våga bita ihjäl hjälplös. Men larverna hade hunnit spridas milsvitt över granskogarna och inte heller denna sommar nådde sjukdomen till dem alla. Utan många levde tills de blev puppor och fjärilar. Med flygande fåglar fick Karr hälsningar från Gråfäll att han var i livet och hade det gott. Men fåglarna anförtrodde Karr att Gråfäll flera gånger hade varit hårt förföljd av krypskyttar och att han endast med största svårighet hade kommit undan. Karr, han levde i sorg och längtan och bekymmer. Och ännu måste han gå och vänta i två somrar. Då först var det slut med larverna. Knappast hörde Karr skogsvakten säga att skogen var utom fara förrän han gav sig ut på jakt efter hjälplös. Men när han kom in i snåren upptäckte han något förfärligt. Han kunde inte jaga mer. Han kunde inte springa. Han kunde inte spåra upp sin fiende, han kunde inte alls se. Under den långa väntan hade ålderdomen smugits över Karr. Han hade blivit gammal utan att han hade märkt det. Han mäktade inte en gång att bita ihjäl en snok. Han var inte i stånd att befria sin vän Gråfäll från hans fiende. Hämnden heter nästa avsnitt. En eftermiddag slog Akka från Kebnekaise och hennes flock ner vid stranden av en skogssjö. Det var ännu kvar på Kolmården, men de hade lämnat Östergötland och befann sig nu i Jönåkers härad i Sörmland. Våren var efterbliven, så som den brukar vara i bergstrakter, och isen täckte hela sjön så när som på en rand öppet vatten ut med land. Gässen störtade sig genast ner i vattnet för att bada och leta efter föda. Men Nils Holgersson hade på morgonen tappat sin ena träsko och han begav sig in bland alar och björkar som växte på stranden
för att söka efter något som han kunde binda om foten då. Pojken fick gå tämligen långt innan han fann något användbart. Och han såg så oroligt omkring för han tyckte rakt inte om sig i skogen. Tacka vet jag då slätten eller sjön, tänkte han. Där kan man se det man går till mötes. Om det vore en bokskog gick det väl ändå an, för där ligger marken nästan bar. Men sådana här björkskogar och granskogar som är så ovägade och vilda begriper jag inte hur folk kan tåla sig med. Om det vore jag som ägde det här skulle jag hugga bort alltihop. Till slut fick han syn på ett stycke näver och stod just och passade det på foten när han hörde ett prassel bakom sig. Han vände sig om och såg att en orm kom skjutande genom riset rätt emot honom. Den var ovanligt lång och tjock, men pojken såg strax att den hade en vit fläck på vardera kinden och blev stående stilla. Det är ju bara en snok, tänkte han. Den kan väl inte göra med något. Men i nästa ögonblick fick han en så kraftig stöt för bröstet av ormen att han föll omkull. Pojken kom på fötter i all hast och sprang undan, men ormen förföljde honom. Det var risigt och stenig mark och pojken kom inte synnerligen raskt undan utan hade ormen tätt i hälarna. Plötsligt såg pojken rätt framför sig en stor sten med branta sidor och han gav sig till för att klättra upp för den. Hit måtte väl inte snoken kunna komma efter mig, tänkte han. Men när han väl var uppe och vände sig om såg han att ormen försökte följa efter honom. Tätt bredvid pojken på toppen av blocket låg en annan sten, nästan rund och så stor som ett manshuvud. Den låg alldeles lös på en smal kant. Det var obegripligt att den hade blivit liggande kvar där. När ormen kom närmare sprang pojken bakom den runda stenen och gav den en stöt. Den rullade rätt ner på ormen, drog honom med till marken och blev liggande över ormhuvudet. Den där skötte sin sak bra, tänkte pojken och drog djupt efter andan när han såg hur ormen gjorde ett par häftiga ryck och sedan blev liggande stilla. Jag tror inte att jag har varit i värre fara på den här resan. Han hade knappt hunnit sansa sig förrän han hörde ett susande uppifrån och såg en fågel slå ner på marken tätt bredvid ormen. Det var likt en kråka till storlek och skapnad, men den var klädd i en vacker skrud av svarta metallblänkande fjädrar. Pojken drog sig försiktigt undan i en rämna av stenen. Han hade det där äventyret när han blev bortförd av kråkorna i friskt minne och ville inte visa sig i onödan. Den svarta fågeln gick med långa steg fram och tillbaks ut med ormkroppen och vände på den med näbben. Till sist slog han ut med vingarna och skrek till med en så gäll röst att den skar i öronen. Det är bestämt hjälplös, snoken som ligger här död. Han gick än en gång längst efter honom och därpå blev han stående i djup begrunden och krafsade sig med foten i nacken. Det är omöjligt att det kan finnas två så stora ormar här på skogen, sa han. Det är säkert att det är han. Han tycktes just stämna köra näbben i ormen, men så plötsligen hejdade han sig. Du ska inte vara någon dum bombataki, sa han. Du kan väl aldrig tänka på att äta upp ormen förrän du har kallat hit Karr. Inte skulle han våga tro att hjälplös är död om han inte får se honom själv. Pojken försökte hålla sig tyst, men fågeln var så löjligt högtidlig när han gick och pratade för sig själv att han inte kunde låta bli att skratta. Fågeln hörde honom och med ett enda flaxande var han uppe på stenen. Pojken reste sig hastigt och gick emot honom. Är det inte du som kallas Bataki Korpen och är god vän med Akka från Kebnekaise, frågade pojken. Fågeln betraktade honom noga och därpå nickade han tre gånger med huvudet. Det är väl aldrig du som flyger omkring med vildgässen som de kallar för tummetott? Jo, det är inte alls så utan, sa pojken. Det var fasligt bra att jag råkade dig.
Du kanske kan säga mig vem som har slagit ihjäl den här snoken. Det var den där stenen som jag rullade ner mot honom som slog ihjäl honom, sa pojken och berättade hur allt hade gått till. Det var duktigt gjort av en som är så liten som du, sa korpen. Jag har en vän här i trakten som blir glad åt att den där ormen är döden, och jag skulle önska att jag kunde göra dig en återtjänst. Tala om för mig varför du är så glad över att snoken är död, sa pojken. Åh, sa korpen, det är en lång historia. Den har du inte tålamod att höra på. Men pojken påstod att det hade han nog, och nu berättade korpen hela historien om karr och gråfäll och snoken hjälplös. När han hade slutat satt pojken tyst en stund och såg framför sig. Nu ska du ha tack, sa han. Det är som om jag skulle förstå mig bättre på skogen sedan jag hört det här. Jag undrar om det finns något kvar av den stora friskogen numera. Det mesta är allt förstört, sa Bataki. Träden ser ut som om det skulle ha gått brand över dem. De måste fällas och det dröjer många år innan den här skogen blir vad den var. Den där ormen var värd sin död, sa pojken, men jag undrar om det var möjligt att han var så vis att han kunde sända sjukdom på larverna. Kanske han visste att de brukar bli sjuka på det där sättet, sa Bataki. Ja, det kan ju hända, men jag får säga att han var ett bra klokt djur i alla fall. Pojken tystnade. Korpen hörde inte på honom utan satt med huvudet bortvänd och lyssnade. Hör, sa han, karr är i närheten. Nu ska han bli lycklig när han får se att hjälplös är död. Pojken vände på huvudet åt det håll som ljudet kom ifrån. Han är i samtal med vildgässen, sa han. Ja, han har nog släpat sig ner till stranden för att höra nyheter om gråfäll. Både pojken och korpen hoppade ner från stenen och skyndade mot stranden. Här hade alla gässen gått upp ur vattnet och stod och talade med en gammal hund som var så bräcklig och svag att man tyckte att han kunde falla ner död vilket ögonblick som helst. Här har du karr, sa Bataki till pojken. Låt honom nu först höra vad vildgässen har berättat honom. Sen ska vi säga honom att snoken är död, sa Bataki. De hörde snart hur Akka talade till karr. Det var förra året när vi gjorde vår vårresa, sa förargåsen. Vi hade flugit ut, Yxi och Axi och jag, en morgon från Siljan i Dalarna och for över de stora gränsskogarna mellan Dalarna och Hälsingland. Vi såg ingenting under oss annat än den svartgröna barrskogen. Snön låg ännu hög mellan träden. Åarna var frusna med en och annan svart vak och på åstränderna var snön delvis borta. Nästan inga byar eller gårdar såg vi. Bara gråa färbodar som stod öde under vintern. Här och där löpte smala krokiga skogsvägar där folk under vintern hade kört timmer. Nere vid åarna låg stora timmerhögar uppräkta. Bäst som vi flög såg vi tre jägare som vandrade ner i skogen. De sköt sig framåt på skidor, de hade hundar i band och kniv i bältet, men inga bössor. Det var hårt skare på snön och de brydde sig inte om att följa de krokiga skogsvägarna utan skred rätt framåt. Det såg ut som om de väl visste var de hade att gå för att finna vad de sökte. Vi vildgäss for fram högt uppe och hela skogen låg synlig under oss. När vi hade sett jägarna fick vi lust att ta reda på villebrådet. Vi började flyga fram och tillbaka och spejade mellan träden. Vi såg då ett tätt snår, något som var likt stora mossklädda stenar. Men stenar kunde det ändå inte vara därför att det låg inte snö på dem. Vi sänkte oss nu hastigt och slog ner mitt i snåret. Då rörde sig de tre stenblocken på sig. Det var tre älgar som låg där i skogsmörkret, en tjur och två kor. Älgtjuren reste på sig när vi slog ner och kom emot oss. Det var det största och grannaste djur som vi någonsin hade sett. Men när han märkte att
Det var ett par fattiga vildgäss som hade väckt honom, då han sig ner igen. Nej, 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 gammel far, lägg er inte att sova, sa jag då till honom. Fly så fort ni kan. Det är jägare ute i skogen och de styr rätt emot det här älgståndet. Ni ska ha tack och smorsa älgen, och det såg ut som om han höll på att somna medan han talade. Men ni vet väl att vi älgar är fridlysta så här års. Det där jägarna har väl gått ut för att jaga räv. Det fanns fullt med rävspår i skogen, men jägarna såg inte efter dem. Tror ni mig? De vet att ni ligger här, gammel far. Nu kommer de hit för att fälla er. De har gått ut utan bössa, bara med spjut och kniv, därför att de inte vågar lossa skott i skogen den här tiden. Älgtjuren såg lika lugn ut, men älgkorna blev oroliga. Det är kanske som gässen säger, sa de, och började resa på sig. Ligg ni bara stilla, sa tjuren. Det kommer inga jägare hit i snåret, det kan det vara viss om. Ja, det var ingenting att göra vid detta, och vi vildgäss höjde oss upp mot luften igen. Men vi fortfor att flyga fram över samma ställe för att få se hur det skulle gå för älgarna. Knappt var vi komna upp till en vanlig flyghöjd förrän vi såg att älgtjuren kom ut ur snåret. Han vädrade omkring sig och gick där på rätt mot jägarna. Under det att han skred framåt trampade han på torra kvistar så att det knäcktes med hårda smällar. En stor kal myr låg i hans väg. Dit gick han och ställde sig mitt på öppna myren där ingenting skylde honom. Älgtjuren stod där ända tills jägarna kom fram i skogsbrynet. Då kastade han om och flydde åt ett annat håll än det som han hade kommit ifrån. Jägarna släppte hundarna lösa och själva skrande efter honom på sina skidor i så stark fart som det var möjligt. Älgen hade lagt huvudet bak på ryggen och sprang med största hastighet. Han slog upp snö så att det stod som ett yrväder omkring honom. Både hundar och jägare blev långt efter. Då stannade han liksom för att invänta dem, och när de om igen var inom synhåll stormade han åstad på nytt. Vi förstod att det var hans mening att locka jägarna bort från platsen där korna låg. Vi tyckte han var tapper som själv gick i faran för att de som hörde honom till skulle få vara i fred. Ingen av oss skulle ha velat fara från stället förrän vi hade fått se hur allt detta skulle sluta. Jakten fortgick på samma sätt ett par timmar. Vi undrade på att jägarna gjorde sig besvär med att följa älgen när de inte var väpnade med bössor. De kunde väl inte tro att det skulle lyckas dem att trötta ut en sån löpare som han. Men så såg vi att älgen inte mer flydde undan med samma hast. Han satte ner fötterna varsammare i snön, och när han drog upp dem igen syntes det blod i spåren. Då förstod vi varför jägarna hade varit så uthålliga. De räknade på hjälp av snön. Älgen var tung, och för vart steg han tog sjönk han ner till botten av drivan. Men den hårda skorpan på snön nötte därvid sönder hans ben. Den skrapade bort håret och tog hål på skinnet så att han pinades varje gång han satt ner foten. Jägarna och hundarna, som var så lätta att de kunde vandra på iskorpan, förföljde honom alltjämt. Han flydde och flydde, men stegen blev allt mer osäkra och stapplande. Han flåsade häftigt. Det var inte nog med att han led av svåra plågor, han blev trött också av att vada genom den djupa snön. Äntligen förlorade han tålamodet. Han stannade för att låta hundar och jägare komma honom in på livet och kämpa en strid med dem. Men medan han stod där och väntade kastade han en blick uppåt, och när han såg oss vildgäss som svävade ovanför honom ropade han: stanna nu här, vildgäss, till allt är slut. Och nästa gång ni far över Kolmården, sök då upp karrhunden och säg honom att hans vän Gråfäll har fått en god död. När Akka hade kommit så långt reste sig den gamla hunden och gick två steg närmare henne. Gråfäll har fört ett gott liv, sa han. Han känner mig. Han vet att jag är en tapper hund och att jag ska bli glad
höra att han har fått en god död. Berätta nu hur. Han lyfte svansen och höjde huvudet liksom för att ge sig en käck och stolt hållning, men sjönk ner igen. Karr, karr, ropade nu en människoröst inifrån skogen. Den gamla hunden reste sig hastigt. Det är husbonden som ropar mig, sa han, och jag vill inte dröja att följa honom. Jag såg nyss att han laddade bössan och vi två ska nu gå tillsammans inåt skogen för sista gången. Du ska ha tack, vildgås. Jag vet nu allt vad jag behöver veta för att gå nöjd mot döden.